Varmt välkomna till avsnitt 77 utav min LTG, och idag så ska vi ta och fortsätta öppna en massa packs för Foot Birthday är fortfarande ute. Och vi ska även ta och slut på två riktigt sjuka spelare speciellt. Har ni gillat videon får ni gärna ta och droppa en tumme upp, och glöm inte heller att prenumerera på kanalen, så tar vi och hoppar in i videon. Vad är det här? Är det Ödegård? Ja, men det är bra. Det är bra. Martin Ödegård. Mycket, mycket bra. Mycket, mycket bra. Vi tar ett 83x10 nu då. Ett riktigt fint paket. Ingen Foot Birthday. Kan vi ha något högt ratad... Är det Horan, va? Det är det. Dubbel snälla. Det är det, tack. Horan och vem då? Trenton. 286, va? Det tar vi, det tar vi. Serbi glömde... Jag glömde att vi skulle använda vissa 83er. Skitsamma då, skitsamma. Vad har vi då? Tredje teamet vi spelar med. Tre stycken 85er. Har du också tröttnat på att möta lag som dessa i Foot Champs? Gå in på YouSendWhy i så fall och köp FC24 coin. De är både snabba och pålitliga. Och de har även extremt bra omdömen på Trustpilot. Glöm inte att använda koden OKA för att få 6% på hela din order. Nej, vi tar ett större paket. Vi tar ett 85 gånger 4. What? What? Det var ju lite gult. Jag trodde inte att det var Team of Three. Vad har vi? Vi börjar med en Ter Stegen, va? Sandra, okej, okay, okej. Okay. Och sen, ja men 87 rated harder. Helt okej, okay. Vi får ju Timothy, är jättevarmt välkomna. Ja, vi har i alla fall bara walkouts. Rätt så låg rated walkouts. Men det tar vi, inga duplicates eller något. Kan vi ta 83x5 då? Fransk CM, är det Gioro igen? Jag tror att det är Gioro igen. Tråkigt. Vi får duplicate direkt där. Hon var inte duplicate nyss, men nu var hon det. Andra truppen klar på Fridolina Rolfö. Där då, vi har tredje truppen på Fridolina Rolfö. 83x2, Mbappé. Har vi Kanté? Engolo, Engolo, Kanté. Det har vi. 84x5 då, vad har vi? Har vi dagliga? Det har vi, kolla här. Dagliga dösen, att han rikar oss. Vi har dock bara en walkout. Den är lite synd där. Den är lite synd. Men ja. Och vi har fjärde Team of Twix spelarvalet. Ja, 386er. Näst sista truppen. Och vi har Parejo där. Ja, det är otroligt. Det är otroligt, chat. Jag kommer. Kaj är nu då. Kaj är nu då. Nej, vi tar det. Vi har väl slut för Rolfen. Vi tar 85 gånger 3. Vi har en Lavell igen. Det är Lavell igen. Dubbel, titta. Det har vi inte. Men vi har våran andra Lavell för dagen. Och den är sjukt, sjukt, sjukt fin. Fodder alltså. Ja, det är otrolig fodder. Otrolig fodder. Och hon, vi har redan skickat in henne. Eller är det den andra versionen? Finns det två stycken Lavell-kort, chatten? Fick jag precis den ena versionen? Hon har alltså en med fem i weakfoot och en med fem i skills. Jag tror jag har fått båda versionerna nu. Jag förmår att vi inte har skickat iväg den andra versionen. Vi kör det till. Stort paket. 85 gånger 3. Ah, ingen back-to-back. Snälla, hög rated. CDM. CDM, inte jättehögt. Vi börjar med Toni Kroos. Ingen dubbel ens. Ta det här, 84 gånger 2. Ja, det är samma stats här, Oddvold. Båda korten har samma stats, men... Vad är det, Girelli? Fina jäkla Girelli till det där 86 ratar. Jajamän. Vi tar det här då, 84 gånger 5. Vi behöver ha någon mer hög rate här. Är det Rolfö? Det är det. Ska vi skicka in Rolfö nu i Rolfö-specien? Det kanske är det här som är tecknet på att vi ska slutföra nu, Rolfö nu. Nu. Som sagt, vi har inte packat så mycket bra. Men vi har i alla fall fått hem en sjuk jäkla spelare. Vi packar Rolfö. Vi skickar in Rolfö. Och vi säger varmt välkommen till Okas RTG, Fridolina Rolfö. Fridolina är hemma. Otroligt. Det kanske är så att vi gör Felix eller någon. Men troligtvis så blir det Evolution på Akanji. Troligtvis så blir det. Har vi Hemf här? Då har vi inte, va? Grealish. Jo, det är Hemf. Nice. 85 gånger 3. Tradable. Bara bing. Bara bo. Haaland. Tank Striker. Dubbel bara. Dubbel måste det vara. 85 gånger 3. Tack. Vi börjar med Martin. Vad har vi bakom honom? Tänk en Mbappé tradable. Tänk! Är det nu det händer? Kimmich går in där med sin fula mustasch. 3-0 går vi. Så det går helt okej, va? Åh, vad har vi här då? Vänster. Åh, raten! Tänk en dubbel. Vi ska inte begära för mycket alltså. Men vi får en 88 ratad. Guru raten. Och det är otroligt. Där har vi ett. Vi tar på bara. Bastoni också. Jajamän. Vi tar ett 84 gånger 5 då. Det var länge som vi fick Foot Birthday nu, känns det som. Bernardo tar vi börja med. Ingen dubbel dock. Vi har endast en walkout. Men
En hög rated walkout i alla fall. Det är ju det som är frågan, Anton. Oh, Lee Dong Kyung är bra. Jäkligt bra. Vi tar 84 gånger 5. Foot birthday! 84 gånger 5. Har vi stage eller? Nej, är han siren? Ja, det är han va. Det är han va. Dubbel! Nej, vad är detta? Vi börjar med en overdog. Vad har vi bakom? Kom igen nu då! Ge mig någonting nice! Ge mig en bra foot birthday. Hakim C-check. Det är för fasen inte ens foot birthday. Det är ju inte ens en foot birthday, utan det är en team of group stage. Jag glömde. De är för fasiken kvar. Det är alltid någonting är det. Det är verkligen alltid någonting. 87, 26. Ta och nöjer oss där. Det blir super, super bra. Näst sista truppen på Bazdoni. Bazdoni. 84 gånger 5 då. 7-3. Men nej, Filip, kör bara. Kör bara, man. Jag menar, alltså, enkla walkouten i Parejo. Jäklar, vad tråkigt. 84 gånger 5. Bara bing. Bara boom! Vad har vi här? Ett blått kort. Tysk CDM. Har vi Oberdorf igen? Kimmich har vi kanske börja med. Vi har en dubbel. Vad har vi bakom då? Isa. Musiala! Musiala! Team of the year. Honorable mentions. Nej, 75k. Jag trodde han var lite dyrare ändå. Jag trodde han var lite dyrare. Men vi har en Musiala. Vi har en Kimmich. Och vi tar och slutför då. Tar och slutför Bazdoni. Bazdoni. Nu då, chatten. Vi tar och skickar in våran andra spelare speciellt för dagen. Vi tar och hämtar hem Alessandro. Alessio. Jag vet inte, tusan. Spelar inte så stor roll. Vi hämtar hem i alla fall våran showdown Bazdoni. Vi gör, chatten. Och vi säger varmt välkommen till Alessandro Bazdoni. Varmt välkommen till Lukas RTG. Basse Bazdoni alltså. Vi tappar nog både Premier League-kemi här nu. Nej, det är bara Bazdoni. Vi har fortfarande Premier League-kemin. Vi har fortfarande Österrike-tränare. Och där kan vi ju skippa eftersom Alaba spelar vi inte med. Då skulle vi kunna köra Italiano. Vi gör så här nu, chatten. Nu har vi fixat hem rätt så många olika nya kort. Vi har både Bazdoni. På Teos har vi inte använt allt för mycket liksom. Vi gör så. Vi tar De Zerbi i chatten. Titta där. Där har vi det. Full kemi på Bazdoni. Full kemi på Rolfö på Teos. Det är bara Davis fortfarande. Fast vad nice, chatten. Vi tar och hoppar in och testar Rolfö på Teos och Bazdoni. Kör vi då. Ruben Diaz. Oh, han har också Rolfö. Han har även Diaz. Det där Diaz-kortet. Det är Rolfö. Det är Rolfö. Det är Rolfö. Herregud. Bam, sa det! Bam, sa det! Power shot plus! Straff. Nice. Nice. Hon har stenhållpassning. Passningar längs marken färdas mycket snabbare utan att det blir svårt för motståndaren att ta emot bollen. Okej. Den är ändå bra. Då kan vi alltså slå hårda passningar. Men sen här, även tiki-taka på Poteas. Spelaren slår svåra markpassningar på ett tillslag. Ännu större träffsäkerhet och använder klackpassningar i lämpliga situationer. Korta markpassningar exceptionellt träffsäkra. Okej. Okay. Vad möter. Åh, Koeman, footbirthday och 93 och hittade Mbappé. Herregud. Ett gult kort på både Bellingham, Vinny och sen var det två andra. Är det tur. Både Vinny och Bellingham är ett gult ifrån att bli avstängd alltså i returen. Nej. Ja. Straff. Alexia Putellas. Bam, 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 bam. Nice. Åh, jäklar. Han är ju snabb här alltså. Nej, det blir lite för passigt där. Måste kanske... Jag tänkte att alla passar ju i det där läget. Ja, ah, vilket spel! Herregud, vilket spel! Det är inte riktigt meningen.
är jag, Alfonso Davies. Nej, men försök ändå inte tappa humöret. Det är ju svårt kanske när det går så dåligt. Men försök att behålla lugnet, Nove. Han ser faktiskt riktigt bra ut. Men nu kontrar vi. Bra-pa-pa-pa-pa! George Best! Han gör det han är bäst på. Vi gör en mål. Kanske lite dribbling också på det.